Ja, fan är jag. Jag är ganska okomplicerad själv. Här har vi lite mina team buddies. Här har vi Petra. Tove! Och det här har Tony i alla fall. Och vem är jag då? Och det är mina team buddies. Jag är ganska okomplicerad själv. Det kan nog vara mer komplicerad än vad jag är ibland. Började träna för 20 år sedan. Fick lite problem på vägen. Började träna för 2 år sedan. Och min stora utmaning är att ställa upp i SM nu om 5 veckor i bodybuilding. Och där är jag alldeles strax. Det är jag.